så är det här är vetefält då. Vet du att det vete det här? Ja. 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 Vet du? Vi kan starta en grogg och det är 7 mil i. Ja. Vet du vilken grogg som rimmar på vete då? Vet du det du? Groggvirke. Nej, vilken grogg som rimmar på vete? Vet du det Jag har du? ingen aning. GT. Jaha. GT. Ja, det var du som skrattade. Skrattar inte du då? Nej. Vad tycker du om mustaschen idag då? Jo, bra. Är det havet eller insjö det där? Vet du hur man ser skillnad där? Nej. På havet är det sån där, vad heter det som växer där? Ankanten. Tång heter det. Ja. Det är inte insjöar, inte tången. Nej. Fölling. Kolla vilken stygg brutta. Woo! Vilken stygg brutta. Woo! Och vilka boobies! Woo! Visa fast